är lite tvungen att bryta. Ja, då har vi ju Wolfridsson där framme och har chans att köra här en full pot och du ska mycket till att ta honom på fingrarna. Som han har hanterat den. Det var ju på vippen att han skulle ta sig vidare här, för han gjorde faktiskt en tjuvstart på sin avgång. Men han ordnade upp sig där, nerverna var på under kontroll och grejer där. Ja, det där gott av Wolfridsson, han kan rafta Volvo-skopp i alla fall. Och B.O. han raftar Volkswagen och det har ju han gjort hela sin karriär nästan. Och här är precis i bakhaserna. Jag tror att B.O. kan trycka på lite till då. B.O. Landersson har 12 poäng. Ja, B.O. skulle behöva vinna det här för att ta sig tag för noll. Wolfridsson skulle räcka med 19 poäng. Kan vi se Wolfridsson håller allt jämt grepp före Pio Lönnsson som är precis i bakgaserna. När de kommer kvastandes runt här på nära tillbaka vägen. Det är sista kurvan på att leta lucka och det kommer han inte att greja. Utav Wolfridsson ifrån Östernärke kommer att vinna det här hittills och bli ensam för 2-1 senare. Grattis! 10-2, 3-4, 4 Hallerö.